Äitini ne yapalım? Vad som sker? Vad händer med haglor min? Vad händer med haglor? No way! Alltså det blir haglorna! Det är nog värdelös är det! Fy s***! Jag dog han alltså. Panic, jag har kunnat inte veta vad han skulle. Åh! Tre! Va? Vart fan får jag det? Vart s*** får jag? Jag träffade en tonno tydligen. Jag tog på honom. Jag sköt genom natt, så jag får på tonno. De hörde ju hade sniper range in en wound. De hörde inte 500 meter med. Oj då. Jag får se, vet du, vad kommer Ganya så ser man att så kommer upp en spalterakt. What the fuck? Då just det, han skadade mig. Vi kan ta keta runt. Ännu är en east. Va? Vad är det som sker? Alltså vittu hur mycket det är min taggtråd alltså. Kan man klättra upp? Time to smack the spider. Spot, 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 spot. Va? Genom väggen? Bra, va? Visst är det bra? Alltså. Jag vet, du har inte chansen. Alltså, det är nog så svårt att träffa det där k-spelet ju. Ska inte få framme? Vad håller de händer att de skjuter? Hopp i himmel eller någonting? Okej. Det var två där, sa han. Nej, ni är då. Jaha, jag tror det. Oj, oj, oj! Det är det! Ja, ja, ja! Ah! Ah, no! Vad som sker, Rikbutt? Ah! Ta en extra högdå! Ta en extra högdå! En gång till! Jag tänkte bara med mig! Alltså, det var nästan loopet, eller måste jag säga. Varför siktar inte in till dig? Jag höll ju in siktasknappen. Varför var det fucking... Varför var det fortfarande bara hipfire? Markera på ny. I boskorna. Ja, man sitter till dig. Kom och heal med oss så länge han... Eller nå... Siktar du? Roti, siktar du? Jaha! Va? Satan träffar jag. Ja. Hur vann är du nu då? 10 lumber ska vi till nu då. Jaha, tar upp och kolla. Martin var det ganska lilla kommentar på Gambia va? Det öppnar. Men vad f*** som sker? Vad? Alltså... Oj, det siktas i det här spelet. Oj, vad bra laga. Ursäkta mig! Det var nog f***ing headshot här, men okej! Okay. Det ska nog filmas. Det är inget allt jävligt. Det är ju det brinna livet, det måste ta en av så bara... Jaha, nu är det snarare. Oj, vet du vad det ser ut? Verkarna. Nej, alltså jag måste få in i stugan. Jag har ju en rolig tippa ut, men det kan spring. Ja, f***a hela enkelt det här nu! Alltså, satan! Det är det ena, det är det. Ja, keta runt. Jag måste push bakåt, ja. Jag får råka spela. Mm.
som sker med det här spelet alltså? Det här terrängen alltså, satan. Det är nog inte batar i fett. Jag glöna. What the fuck? Oka. Why the fuck? Hopp! Satan ändå! En suomis puna rakki nimen! What the hell? Au. Se derein. Eläin. Bara på tikaus bara fuu iväg va? Va? Alla kämpa. Kom ur. Ah, de fuskar. De fuskar.